Idag är det onsdag igen. Och uppdatering. Nej, herregud, stå still. Ja, ni undrar kanske lite varför jag ser ut så här, men vi kommer till det. Vi börjar som alltid med att kika lite på vad det är för uppdatering. Ska vi se. Där var den. Här har vi, jag tror två idag. Gamla vänner är tillbaka. Hej Starfem, den här veckan får du träffa på gamla vänner överallt, oavsett om du väljer att rida eller resa i luftballong. Både Månriket och de vikiska urhästarna finns tillgängliga fram till onsdagsuppdateringen den 15 juli. Så vad blir det? Blir det en vecka som vanligt då eller? Det blir två veckor. Det blir det va? Ja. Res till en värld ovan månen. Michael Stoneground är tillbaka. Den unge äventyraren är mest känd för sina resor till den platsen som kallas för Månriket. Och nu är hon tillbaka på Jordvik för att ta med dig dit. Möt henne utanför Doris kapell och följ med henne så högt det bara går. Möt Michael vid hennes luftballong och reser det otroliga Månriket. Alltså jag har varit jätteexalterad för det här. Alltså det ska bli så roligt. Vad kan man göra i Månriket? Det roliga och utmanande regnbågsracet är tillbaka. Vill du se ut som en riktig äventyrare, då kan du köpa Michaels kläder, men även lilla regnbågsutrustning från förra årets regnbågsfestival och helt nya sätt. Har du någonsin testat att hoppa på moln? Prova att hoppa på det som har under molnen. Michael tappade viktig utrustning bland molnen. Prata med henne när du har hittat alla sju föremålen och få en cool belöning. Om du har slutfört det här minuppdraget innan, kan du inte spela det igen? Okej. Mm. Har du sett det lilla gyllene molnet vid en av regnbågsbroarna? Det gyllene molnet kommer att sprida hästskor över hela området som du kan samla in en gång om dagen. Samla in alla för att få en stor bonus med häst XP. Nu är det dags att levla. Vill du vila en stund med dina vänner och titta ut över det häftigaste utsikten någonsin? Ta med några vänner till den nya picknickplatsen bland molnen. Om din häst skulle bli trött efter dina äventyr behöver du inte resa hela vägen tillbaka till Jovik för att ta hand om den. Du kan låta den vila i Michaels läger. Schysst. Michael stannar tills den 15 juli och när hon reser från Jovik i sin luftballong är det dags att säga farväl till Månriket för den här gången. Du kan besöka Månriket även om du inte är en Star Rider. Du kan inte ta med Spirit till Månriket. Okay. Upptäck en magisk värld tillsammans med en häst. Klassikernas återkomst. 9 klassiska jurvikiska djurhästar är tillbaka. Gary Goldtooth verkar inte kunna hålla sig från Silverglade så långa perioder i taget. Och nu har han slagit läger vid Nilmers högland. Tillsammans med en flock jurvikiska urhästar, 6 av typen Shire och 3 av typen Islandshäst. Om du vill fylla på din samling med jurvikiska urhästar har du en ny chans nu. Du kan köpa Shire-typen, alltså de här större, för 599 Starcoins per styck och Islandstyperna, de mindre här borta, de, för 399 Starcoins per styck. Gary och hans hästar stannar på Jovik i 2 veckor, så glöm inte att hälsa på honom innan den 15 juli. Du kan inte ändra monster på någon av de jovikiska hästarna. Ja, och de här hästarna, de kan inte tulta. De är bara gjorda efter hästarna. Så att säga. Var finns en hästtränare när du behöver den? Nu behöver du inte rida över halva Jovik för att äntligen lära dig leda din häst eller för att levla upp hästen snabbt. Nu finns 7 nya hästtränare på olika platser på Jovik som står redo att hjälpa dig. På de här platserna finns det nu hästtränare. Dandal, Veildel, Gyllenbladstallet, Figge, Fargo, Stivsgård, Målandstallet
Offerpynta? Ja, men jättebra ju. Det finns på flera ställen. Behöver du en påminnelse om hur man använder hästtränare? Du kan när som helst prata med hästtränare för att levla upp hästen. Du rider på för tillfället, det kostar stockcoins. Avgiften ökar ju högre hästens nivåer. När du nått level 7 och är en starrider kan du lära dig leda din häst för en avgift på 135 starcoins. Kan du leda alla hästar du äger permanent. Så länge den har någon grimma eller träns då. Laddningsskärmen uppdaterad. Och sen har vi då veckans video. Men sen så var det en annan sak då. Kläderna som jag har på mig. Just nu har det tidsbegränsat Starcoins-erbjudande. Och då står det så här. Hej Starfem. Få säsongens hetaste utrustning. Direkt från Månriket. Vår utrustning skiner klarare än sommarsolen och ingår i erbjudanden för över 1000 Starcoins. Alla kan få specialutrustningen, men du måste vänta tills du är level 9 för att kunna använda den. Detta erbjudande löper ut klockan 4 den 7 juli och gäller inte mobilbetalning eller presentkort i stödbutiken, så inga presentkort och inte mobilen, så man måste logga in här på sidan helt enkelt. Och även fast man är under level 9 så kan man köpa det, men du kan inte använda det förrän du är level 9 då. Vad jag förstått. Ja. Och måste köpa över 1000 stargens. Så. Men då gör vi så att vi helt enkelt hoppar tillbaka in i spelet och kikar vad vi har för någonting. För det är det jag har på mig då, den här. Det är den här utrustningen man får till karaktären. Så vi... Oj. Mycket folk här. Ska vi se. Här uppe har vi då Michaels luftballong. Det är bara att klicka på den här så kommer jag ut, antar jag. Är du säker på att du vill resa till Basvägs-scenit? Heter du det? Ja, jag antar det. Åh, vilken cool bild. Michael Stonegrounds Sky Odyssey. Alltså, jag har så länge velat ha den här. Oj, oj. Så vi alla i varandra. Åh. Gud, vad fräckt. Ja, det här var jag. Nice. Mysigt. Tält. Alltså det ser nästan ut som snö här uppe. Men det här. Oj. Okej. Okay. Jag tänker inte läsa det där nu. Men det verkar vara en slags dagbok. Då ska vi se. 07. Okej, okay, så här är då några väldigt viktiga uttryck som försvann. Så då är 0 och 7. Så då ska jag hitta alla 7. Då jag tänker, och då ser man ju här vad det är för någonting. De olika grejerna som jag måste hitta då. Vad är det här? Ett regnmoln. Åh, nej, men gud vad fräckt. Här kan man fylla på vattenhinken. Vad gulligt. Okej. Okay. Alltså, åh. Sånt här är livsfarligt. Okej, de här har inte jag haft på. Så de här måste jag köpa. Lika bra att jag köper alla de här grejerna. Och den, ja fast jag använder all väska. Men sak samma. Det gör mig ingenting. Ni får shoppa lite här med mig. Måste ha de gamla sakerna också. Hur ser de här byxorna ut? Vad coolt. De måste vi också ha. Också den här. Jag älskar den. Okej, vi får ha den svarta också. Vi har en vit. Nu har vi svart.
Hur ser de ut då? Vanliga svarta. Man kollar framifrån nu. Ja, här är de nya då. Fräckt. Ja, men där kan man helt enkelt köpa grejer. Det kan vi kolla mer på sen. Vad är det där uppe då? Jag såg att någon sprang den här vägen. Oj, oj, oj. Okej, det är en till sån dagbok då. Mysigt. Okej. Okej. Då kan man... Det var någonting med det här guldiga molnet, eller är det som startar? För om det startar så då kommer ju det här gå åt skogen, alltså. Hallå, vart tog min sadel vägen? Ser någon där? Kolla vad stiliga vi är. Snyggt. Så. Det gyllene molnet kommer att sprida häskor över hela området som du kan samla in en gång om dagen. Okej, okay. Det är det här som är XP då. Och det här är ju Chippy. Jag är lite osäker. Men, och han är snart till level 11. Jag behöver verkligen få upp massa i level nu. Okej. Okay. Oh. Oh, vänta, det är det här man glider så jäkligt på, va? Och så ska jag hitta saker till henne samtidigt. Nu får man ju koncentrera sig här. Nej, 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 nej. Ja, nej, nu är inte jag den bästa på det här. Ja, men där var ju hästskor. Alltså, det är ju så vackert här uppe. Okej, så här uppe räknades... Oh, kolla där! Det var en grej! Okej, måste man hoppa? Jag vill ha den. Föremål hittat. Yay! Vad sur jag ser ut. Va, jätteglad att jag hittade någonting. Nej. Okej, så helt enkelt får man springa runt här då, men... Och så måste man hitta alla de här 40 hästskorna. Gud, det blir mycket letande nu när man har det här med ugglan också. Oj! Coolt. Men alltså, ja. Okej, jag dyker. Det var roligt! Wee. Det här är de här målen man kan hoppa på. Okej. Alltså, det ser inte ut som det är någon... Oj, nej, vänta, där var någonting. Oh, det var nära! Väldigt nära. Kan jag ta den eller måste jag gå under? Där var någonting. Kolla där, vi har redan hittat två stycken grejer. Man behövde sju. Nej, jag älskar molnlycket. Oj, oj, oj. Här går ingen vidare. Åh, här är picknickplatsen. Vad mysigt. Åh, vänta. Så det är bara sådana picknick man kan bara sätta sig, typ som på midsommargrejen. Nice, för jag har ingen picknick. Åh, kolla vad mysigt.
Har de fixat en glitch? Jag kan inte prata. Glitchen nu, så de faktiskt kan dricka utan att stoppa grejer. Ja, men den ser bättre ut i alla fall. Vad mysigt. Och dra med några drakar upp här. Oj, oj, oj. Sanna! Det är ett ventilsvack. En lykta. Vad tycker ni om molnriket? Eller är det någon annan uppdatering som ni tycker det är? Oj, ursäkta, jag drar min telefon. Jag ska muta den. Så. Kan man hoppa? Nej, oj, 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 oj. Nej, vad kul. Oj, där var en till. Det var ju ganska lätt att hitta de här grejerna. Jag ska inte säga något, för nu kommer jag inte hitta de andra. Det är så typiskt mig. Ja, jag, som sagt, när jag spelar in så säger jag att jag hej och det. Jag vill jättegärna, men jag var helst inte uppe på chatten. För jag brukar vara inne på klubbchatt och så vidare och jag vet inte. Jag vet inte, jag kan inte vara uppe då. Och att det kommer ta så mycket längre tid. Ska vi se. Vad ska vi nu då? Nu är jag ju lite lost här. Vänta, där uppe. Kolla där. Wee. Oj, där var med hästskor. Och hur många hade jag nu då? En, 34, 35, 36. Okej. Okay. Jag vill ju ha en bild här nu. Ursäkta. Jag var inte riktigt beredd på det här. Rosa vingar också, så jäkla gulligt. Jag tycker det är roligt att de har börjat med att man kan ta liksom vilken häst som helst och inte bara sin startis. Även fast jag älskar min startis. Det är liksom min älskling. Men fräckt. Det gillade jag. Okej, okay, så den där rosa där då, så flyger man. Men det har vi, där inne har vi inte varit, va? Man läser inte den här tävlingen. Jo, det är det. Men ska vi testa? Okej. Okay. Vänta, är det bara resultattävling? Okej. Okay. Jag antar att vi kör det. Oj då, alltså jag är inte bra på det här. Alltså jag är ju typ helt tyst med. Ah, nej, nej, nej! Oj då, var det där åska? Okej, nu får vi se upp här. Oj, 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 oj. Nu blev det halt.
Nej, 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 nej. Nej, nej, nej. Det är så sämst. Jag förlorar. Okej, jag ger upp. Jag ger upp. You guys won. Okej, vänta. Där uppe. Såg ni det? Där uppe var en... Okej, det där var... Inte schysst, liksom. Hur kommer jag dit upp då? Där uppe har jag ju några sådana. Åh, vänta. Kolla där. Såg ni det? Om man går ner här då. Tihi. Vad litet det var. Oj då. Okej, nu måste vi upp runt omkring här typ då. Alltså de här månen, liksom, de går in i varandra så jag blir helt förvirrad. Okej. What? Nej. Får inte börja jag hålla på så nu. Det är inte glad. Okej. Så. Hopp. Hopp. Åh nej! Okej, men vi kan gå tillbaka till Majka. Jag tror hon var borta. Tror jag. Jo, men det är väl här. Och se hur många grejer vi har kvar. Oh, jag ska också sikta på regnbågen. Okej. Okay. Okej, vad har vi kvar? Vi har kvar... Oj, vi har en grej kvar. Hur duktig jag är. Ja. Men jag tänker att jag fortsätter med det här sen. Jag tänkte att vi skulle gå och ta en kik på Uri sen också. Så vi kommer tillbaka sen. Ja, vi är säkra på det. Och så kollar vi lite på våra gamla Uris-vänner. Oj, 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 här var det mycket folk. Vart var de nu? Sa de Nilmers Högland? Jag tror det. Vi kan ju ändå gå till Morland och se vad hon tränar. Oj då. Vad är hon tränaren står? Nej men hallå. Så. För det skulle vara en sån som man kan träna. Level upp hästen snabbt om man vill för stalkings då. Eller lära sig att leda hästen. Och då var man tvungen att vara level 7 tror jag. Men då är det liksom bara en gång och sen så kan man leda alla sina hästar. För alltid. Jag ska se, jag vart står hon då? Vadå Salas Morland? Ja, vänta. Nej, det där är ju en butik. Jag måste ju vara blind. Och de kanske står där inne där man startar. Eller så såg ni en och jag inte. Ska vi se. Oj, oj, men hallå. Jag måste ju vara blind eller något.
Jag vet inte riktigt om det här är Chippys stil, men ja. Och just här var de inte vart. Alltså jag får nog kolla en gång till. Ska vi se. Nyheter var det. Gamla vänner. Nu ska vi se. De, ja, men det står ju så. Nya kanske, Gergold verkar inte kunna hålla sig. Och han nu slagit iväg Nilmers Högland. Men vart är detta? Är detta... Detta kanske är här borta. Alltså jag är verkligen sämst på att hitta grejer. Ja, men kolla! Då ska vi se vad vi har för bollar här. Okej. Här är ju de stora Shires. Jag tror det är några fler här borta. Nej, en i alla fall. Nej, två. Två här. Och sen så har vi tre stycken. Ja, de mindre här då. Alltså av de små så gillar jag den röda. Eller ja, den med röd man. Och de stora så tycker jag om den här. De är blå. Och ja, det är nog det. Men jag har dem inte, alltså jag... Inte bara, jag har ju ett annat konto. Och där har jag alla. Och jag har fortfarande några av dem att levla. Så jag känner att jag behöver inte alla... igen. Så på det här kontot kommer jag inte skaffa dem. Ja. Det andra kontot jag har är också över 20, så det känns lite onödigt där. Jag vill se, men ska vi göra så att vi åker till, för det var Fort Pinta var det också, så de hade en tränare nu, va? Så vi kan göra så att vi tar en liten sväng till Fortpinta, för just för att se liksom lite vart de står. Där är Fortpinta. Okej, okay. Nu ska vi se. Med lite hästar. Får verkligen kolla. Ja, ah, vänta där. Hon är där. Okej, så hon står här vid hästarna då. Hästarna. Eller vid... ja, vid den nya då. Nya hästen. Okej. Men vad kul. Jätteroligt att det finns fler som har slipper springa till något specifikt ställe liksom. I alla fall. Ja, men det var... Oj, oj, oj. Jag tror att... var det någonting annat som... Jag tror inte att det var något annat. Jag ska dubbelkolla i... globala butiken om det är någonting nytt. Nej. Det där. Nej. Men ett tips är ju att gå in och kolla vad det kommer nästa vecka, för att jag har hört att många har frågat och kommenterat om schabraken.
de som råkade komma ut lite förra veckan. Och jag har en känsla av att de kanske kommer nästa. Så ni får ha det så jättebra. Så hörs vi igen. Så ni får gärna kommentera vad ni vill se next. Men gör gärna detta på min Instagram eller TikTok. Så får vi se vad vi hittar på helt enkelt. Så, ha en fortsatt bra dag. Hej då!